hade ju ett träningsläger med den betoningen på att det verkligen är träningsläger. Vi har flyttat försäsongsträningen till Spanien och grästräning istället för hemma på Skatås eller på Valhalla. Och vi vill sätta tonen för säsongen 2013 genom en hård fysisk träning och en tydlig taktisk träning offensivt och defensivt. Och självklart också bearbeta och jobba med saker och ting som är viktiga rent teoretiskt också i det här läget. Hur ser upplägget då ut här nere i Spanien? Vi kom igår och hade ett pass, komma igång, lite grästillvändning, ett uppvärmningsteknik och sen hade vi också ett kortare possession-del med, utan då spel med målvakter, men mest för att komma igång. Så att, sen har vi ett upplägg här där vi idag har haft ett fotbollspass med först teori på förmiddagen innan träningen och sen så hade vi ut ett praktikpass där vi jobbade med helheten med framförallt betoning på försvarsspelet då. Sen kommer vi på eftermiddagen här att ha ett individuellt anpassat pass utifrån position. Kommer ha en mediateringsdel som ni kommer ha ikväll med en grupp. Sen på onsdag så ser det ut så att vi kommer att ha en styrkedel på förmiddagen eftersom vi har haft två stycken fotbollsträningar på tisdagen. Så bryter vi av med styrka på förmiddagen för att sen gå in i en ren speldel på eftermiddagen på onsdagen. När man slås av här nere att det går i ett, det finns inte mycket tid för att slappa om vi nu ska använda det ordet. Nej, men det är klart, vi först och främst så är vi ju fotbollsarbetare så att det är inte bara att rulla in den utan det är som tränare och som ledare så är det en ständig process med planering och behandlingar från sjukgymnasterna, vilka är tillgängliga, vad är det bästa upplägget för spelaren. Vi utvärderar ju träningen, vi utvärderar spelarna, vi jobbar. Även fast vi har en grov planering så är det ju alltid en fin justering. Och sen så individuella samtal och jag menar, klart alla samlingar och presentationer och video, det kommer ju inte bara av sig själv utan man ska göra också. Så att, men det är ju trevligt att du har uppmärksammat att även coach jobbar. Vad tycker du så här långt då om du ser till spelarnas insats och fokus? Nej, men det är ju självklart, det är jättebra. Det är också en av anledningarna till att man flyttar verksamheten till läger och utomlands för att få på något sätt en mer attention, mer uppmärksamhet, mer fokus. Och det är klart att det är bara att titta ut genom fönstret och se att det är klart på himmel och sol. Och det är klart att det gör ju också att man vaknar till ännu mer. Så att, det har varit jättebra så att vi fortsätter att vi kan hoppas att vi kan fortsätta på den inslagna vägen.